Nahir, vad hände här idag? Vi hade någon fysträning här på morgonen. Det var en tuff träning och nu svalkar vi oss i poolen och kör lite isbad. Är det så här det brukar se ut efter en matchdag? Ja, det brukar se ut så här. Då är vi på Årsta och kör fys och springer lite och då kör vi isbad efter där också. Det var ju match igår och en ganska speciell match. Vilka var dina intryck? Ja, som sagt, det var en speciell match kan man säga. Det var väldigt konstigt och väldigt konstiga domare kan man säga. Det var på en skämtsam nivå. Det var inte bra. Dåliga planer, dåliga domare. Det var bara kaos. Men du fick göra ett mål i alla fall. Kan du berätta om det? Ja, det var skönt. Erik fick bollen och jag sprang in i boxen. Han slog in perfekt inlägg. Det var bara att lägga till huvudet. Brukar du göra nickmål? Det händer en gång per säsong vanligtvis, men ja. Och så en frispark i ribban? Ja, det var nära. Man får ta för sig när Kennedy är borta. Så man får hugga på det. Det är många som vill ta, men det var mellan mig och Pablo. Pablo lät mig ta den. Så. Hur känns det annars då här under försäsongen? Du har spelat några matcher tillsammans med nya mittfältare. Hur tycker du det funkar för dig? Jo, det har gått bra. Vi har varit bra på mitten. Vi har ägt mycket boll där och vi har spelat bra. Och det känns som att Nanne är nöjd med oss. Men vi kan bättre och det är fortfarande tidigt för säsongen. Vi blir bättre och bättre för varje match. Är det en position du gillar, den här en av två defensiva mittfältare? Ja, jag blir mer som en playmaker, får styra, ha mycket boll, spela boll. Och det passar mig, känns som. Johan och Erik som har kommit in, det spetsar ju till konkurrensen. Hur upplever du den situationen? Det är två fantastiska spelare, det är väldigt duktiga spelare. Det är väldigt kul att spela med dem. Och det har funkat bra tillsammans. Vi har spelat nu senast två matcherna, alla tre ihop och det har gått jättebra. Det är kul att spela med dem. Ni har lite olika egenskaper. Särskilt Johan är väldigt fysisk. Du är mera finlirare. Tycker ni att ni kompletterar varandra? Ja, det är så det känns. Han vinner mycket boll. Jag tror inte jag sett honom förlora en duell. Så han vinner boll, spelar och han kan både vinna boll och spela boll också. Så det är perfekt. Om halva Cypern lägerveckan har gått, vad tycker du så här långt? Det är väldigt bra. Det är bra väder, bra träningar och allt har varit perfekt förutom matchen då domarna förstörde mycket. Det är några dagar kvar, match på fredag. Ja, vad tror du om fortsättningen här? Och vad väntar du dig av fredagen? Ja, vi möter väl ett svenskt lag så jag tror det blir lite bättre. Bara om vi hittar bättre domar så blir det säkert en jättebra match. Så. Och det är några dagar kvar och vi försöker njuta så länge vi kan.